Jag har vinsten i ett företag, är 80 miljoner. Ställ upp en funktion som anger vinsten i kronor efter x år om vinsten förväntas öka med 15% varje år. Så då skriver vi i A här då. Y, det är min vinst. Och nu skriver jag det i miljoner kronor, så jag skriver bara 80 då. Och sen skulle den öka med 15%. Och en ökning med 15%, det är en förändringsfaktor på 1,15. Och så sen ska jag upphöja med antal år då, som var x. Så, det var A. Och i B så har vi en minskning med 15%. Och vad blir förändringsfaktorn om jag har en minskning med 15%? Jag börjar med att skriva y är lika med 80 gånger. En minskning med 15%, det är en förändringsfaktor som är 0,85. 0,85 upphöjt till samma x. Så där har vi lösningen i A och lösningen i B.